Då ska jag teckna ett uttryck för det nya antalet. Och i den tidigare uppgiften så fick jag fram att förändringsfaktorn var 1,05. Så det jag gör då är att jag tar förändringsfaktorn och multiplicerar det med antalet som var x. Så får jag 1,05 multiplicerat med x. Så svar det nya antalet var 1,05x stycken.